Ja, Dembo, du var tvungen att utgå i början av andra halvlek. Vad var det som hände? Ja, jag fick smällknät och fick lite ont in på matcherna. Därför jag kom ut och se vad ska hända kanske inte imorgon. Men hur person känns som det är något allvarligt? Ja, det är ont lite, men inte så farligt, tror jag. Jag tror att jag kan träna till, jag kan komma och spela nästa match, tror jag. Om nu inte Oskar kniper din plats? Om jag kan inte, Oskar kan komma in. För att, you know, han, jag tror jag har sett inte på andra halvväg, men jag tror att han spelar bra match och han är bra målvakt också. Om jag kan inte nästa match han kan spela, jag tror att han ska komma och spela bra också. Jag satt riktigt långt ifrån när Gefle gjorde sitt ledningsmål. Vad var det egentligen som hände? Det såg ut som... Ja, det var självmål. För att jag har redan bollen sända. Bollen bara tog på pallben och går in i målet. Det var självmål. Men jag har redan bollen sen bollen gick till pals knä och sen in i målet. Annars, vad tycker du om matchen eller första halvlek? Det var svårt match, ja. Dålig väder och det var tufft. Men det var bra att vi tog 3 poäng här från Gefle. Det är viktigt bra.